Jag vill arrangera speed dating. I want meet free Mondays. En vecka med föreläsningar av tidigare elever. Pluggrum. Aulahäng. Mikro i kafeterian. Bokbytardag. Du skriver det i skolan. I want massage days. Bagageutrymme för stora saker. Send cards and valentines. Filippar i kalla klassrum. Kaffekort. Inplastade läroböcker. Fler eluttag i klassrummen. Less milk. Hörselkåpor att ordna för totalt. Jag vill engagera mig. I want to trade calculators. Jag vill ha bättre arbetsmiljö. Jag vill studievägleda. Jag vill ha rättvis behandling. Jag vill bli kontaktad. Har du några idéer? Livestream torsdag 24 oktober 19:30.